Här kommer en film om rak och omvänd ordföljd och med ordet inte. Vi ska titta på hur ordet inte placeras i rak och omvänd ordföljd. Om du använder inte kommer det efter verbet i rak ordföljd. I omvänd ordföljd kommer det efter subjektet. Där hoppas jag att du kommer ihåg subjektet. Det är den som gör någonting. Så om du använder inte kommer det efter verbet i rak ordföljd. I omvänd ordföljd kommer det efter subjektet. Här kommer ett exempel. Jag äter inte glass på sommaren. Det här är rak ordföljd. Vi har subjektet först. Här har vi subjektet. Verbet på andra plats och efter verbet kommer inte. Här har vi objektet som är glass och på sommaren där har vi tiden som kommer sist. Och i rak ordföljd så börjar vi med subjektet och vi slutar med tiden. Omvänd ordföljd. Då börjar vi inte med subjektet utan vi börjar med tiden. Tiden eller platsen, men i det här fallet är det tiden. På sommaren äter jag inte glass. Och då ser ni på sommaren, tiden är först, sen kommer verbet och sen efter verbet kommer subjektet. Efter subjektet kommer ordet inte, sen har vi objektet. Det här är omvänd ordföljd. Vi tittar på några meningar till. Lisa läser inte tidningen klockan 7. Det här är en mening i rak ordföljd. Vi har subjektet först, vi har verbet läser på andra plats. Och sen har vi inte på tredje plats. Tiden kommer sist. Sen har vi objektet. Omvänd ordföljd tar vi tiden först. Klockan 7 läser Lisa inte tidningen. Omvänd ordföljd. Vi har tiden först. Vi har verbet sedan på andra plats. Och på tredje plats har vi subjektet. Den som gör någonting. Efter subjektet kommer ordet inte. Här kommer ett exempel till. Hon köper inte bröd idag. En mening i rak ordföljd. Med omvänd ordföljd så blir det idag köper hon inte bröd. Det blir inte fint väder imorgon. En mening i rak ordföljd. Vi har subjektet först, verbet på andra plats. Och på tredje plats så har vi ordet inte. Omvänd ordföljd. Imorgon blir det inte fint väder. Jag äter inte frukost på lördagar. Rak ordföljd. Subjektet först. Omvänd ordföljd. På lördagar äter jag inte frukost. Tiden först. Verbet på andra plats. Subjektet på tredje plats och sen har vi ordet inte. Vi fortsätter. Ibland så har vi hjälpverb och huvudverb. Eller ibland säger vi verb 1 och verb 2. Och ska vi titta hur det är i en mening där vi har ordet inte med. Här har vi ett litet schema och i första rutan så står det subjekt, den som gör någonting. Så har vi hjälpverb. Så har vi ordet inte och så har vi huvudverb. Den första meningen. Jag ska inte jobba på lördag. Då ser ni att subjektet kommer först. Så har vi hjälpverb. Och mellan hjälpverb och huvudverbet kommer ordet inte. Och sist kommer tiden. Mening två. Jag kan inte komma idag. Mening tre. Jag brukar inte dricka mjölk. Så de här tre orden är hjälpverb. Inte är på tredje plats där mellan hjälpverb och huvudverb. Och här har vi huvudverbet. Vi tittar vidare. När vi har ordet inte tillsammans med hjälpverb och huvudverb i omvänd ordföljd. Här kommer tiden eller platsen. Eller vad det är. Tiden eller platsen och så vidare. Det kommer först i omvänd ordföljd.
Sen kommer hjälpverbet. Efter det kommer subjektet. Sedan kommer inte. Och sist kommer huvudverbet. Så först tiden. Sedan kommer hjälpverbet. Därefter subjektet, ordet inte och sist huvudverbet. Vi tittar på några exempel. På lördag ska jag inte jobba. På lördag, här har vi tiden. Ska, hjälpverb, jag, subjekt, inte och sist har vi huvudverbet. En mening till. Idag kan jag inte komma. Mjölk brukar jag inte dricka. Jag säger att tiden eller platsen eller i det här fallet så är det mjölk. Idag kan jag inte komma. Hjälpverbet på andra plats. Subjektet inte och sist huvudverbet. Mjölken har vi först i det här fallet. Brukar hjälpverb. Jag subjektet. Ordet inte, avslutningsvis huvudverb. Jag hoppas att det här kan hjälpa dig lite att förstå bättre hur det fungerar med hjälpverb.